Vad gör du nu? Det är två som är vanliga. Anna, vad gör du? Vad gör du? Bara snäll. Jag sams på vad det är. Det är så niskigt. Kom där. Ja. Duktiga. Duktiga pojke. Duktiga pojke. Ja. Ge mig den. Ge mig den. Den är min. Den är min. Min trösa. Det är min trösa. Ja. Kom där. Vad gör du? Vad gör du? Ja, vad gör du? Ja, vad gör du? Mopsy.
smita. Nej, det får man inte göra.